15 personer har skadats efter att delar av taket rasat in i en konsertlokal i Oslo. Händelsen inträffade vid 17:30 på söndagskvällen på Centrumscen där det hölls ett evenemang för studenter vid Handelshögskolan. Ungefär 1800 personer ska ha befunnit sig i lokalen när det mitt under en konsert föll ner bitar av taket och människor träffades i huvudet. Jeg skjønte at Steve Aoki begynte å peke bakover og veive, da. Så så jeg at deler av taket hadde falt ned, da. Og at det lå gips eller betong eller hva det er strødd utover gulvet. Og først trodde folk at det var slåsskamp som hadde skjedd her, siden det var blod i ansiktet og sånn som kan skje på konsert, da. Men tydeligvis så var det mye verre, da. Lokalen var utrymt straks innan klokken 6, og enligt polisen er det inga som blivit allvarligt skadade. Nu ska det utredas vad som orsakat händelsen och enligt polisen tror man det handlar om ett konstruktionsfel. Nu är krimvakta på stedet. De jobbar ju nu med att finna ut vad som har skett. Och som du sa inledningsvis så är det delar av betongen i takkonstruktion som har fallit ned. Varför det har fallit ned och så vidare, detta här blir ju då en jobb som krimvakta jobbar vidare med. Det virker som en tøff opplevelse. Det er jo ikke sånn som skal skje på et arrangement nå.